Det är ju uppenbart hur media styr allt. De försöker få oss att acceptera detta precis som det skulle vara det nya normala. Jag menar, det kommer innebära en framtid med mindre frihet och rörlighet för folk. Vi kommer inte ens kunna styra över våra egna kroppar i slutändan. Tror du jag är rädd för dig? Gällande partimedlemmar så finns det enligt SCB ungefär 400 000 i Sverige. Det betyder att vi skulle behöva kanske 500 000 för att kunna påverka partierna. Det är 500 000 medlemmar som ska stå för sunt tänkande. Det kommer inte bli lätt, men det börjar hända saker. Men det är ju just det. Alltså det är ju fler och fler som håller på att vakna nu. Eller hur? Det är väl typ det som är det enda positiva med hela den här händelseutvecklingen. Samtidigt finns det ju väldigt många som gör vad som helst för att sanningen inte ska komma fram. Ja, men nu måste vi tänka positivt. Det är väl liksom därför vi är här, eller hur? Vi är ju här för att vi ska kunna påverka. Ja. Sitter vi kring ett bord här, 16, 17, 18, hur många vi nu är. Och så ska vi försöka påverka 500 000 människor, påverka hela partier. Men Johan, vi är liksom inte ensamma. Vi har ju föreningar överallt. Vi i Göteborg, Malmö. Och jag har kontakt med många i Norrland, till exempel Östersund och Umeå. Exakt. Ja, precis. Och glöm inte allt motstånd som växer fram på internet. Men det viktigaste är att vi som redan vaknar håller samman. Vi måste ta det lugnt och tänka konstruktivt. Ja, men absolut. Vi måste vara noga med var vi riktar vår energi. För om det skulle uppstå lite konflikt eller krig inom rörelsen, så då har vi förlorat. En möjlighet är ju att många som redan är partimedlemmar håller med oss. Men även om de gör det, hur ska vi få ut vårt budskap? Det finns så mycket motstånd. Alltså om jag får vara lite personlig så känner jag ibland hur jag tar person faktiskt på hela mänskligheten. Alltså allvarligt talat. Ibland är det som att folk förtjänar att förslavas. Vanliga människor, normisar, de är ibland så jäkla dumma. Förlåt. Så att de inte förstår sitt eget bästa. Och det har vi att kämpa emot också. Jag känner igen den känslan. Vakna. Vad är det? Det har börjat. Vad har börjat? Det globala tyranniet. Vad handlar det om nu då? Vår svagsynta regering har beslutat att
hade redan klubbat att införa vaccinpass för restaurangbesök och att gå i affärer. Oj! Ja, oj. Herregud. Ni tänker alltså att vi demonstrerar? Ja, absolut. Men det är väldigt viktigt att vi ska inte vara arga eller skrika eller så. Man får inte vara arg. Jo, men Men självklart får man vara arg. Det är ju fruktansvärt det som händer, men hur ska vi nå ut till den sovande massan? Det är ju precis som Marie säger, vi behöver ett positivt budskap. precis. Vi är liksom inte mot något, utan vi är för något. Ja, vi är för demokratin. Det är skitbra. Glädje, framtid. Bra var i alla fall att sänka syresättning, lungröntgen och EKG. Och du testade för antikroppar? Ja, gjorde jag. Och det var inget? Nej. Men du vet, i början av året satte de ju upp nya mobilmaster i närheten av min lägenhet. En vecka senare så drabbades jag av annat. Men vad sa läkaren då? Det var läkaren så. Ja, han sa att jag var utbränd. Ja, jag funderar på att flytta ut till landet och sälja lägenheten. Köpa en liten stuga. Men Jossan, det kan du väl inte göra? Så det är klart att jag inte vill, men jag kanske måste. Vad gör du här? Är inte du på Bali? Underbart att se dig. Kul att se dig också. Hej. Nu känner inte du mig, men jag vill bara säga tack. Tack för att du var den som fick mig att vakna från hela fängelset. Vad trevligt att Jag läste din höra. bok. Aha. Fri från Satan. Min tredje bok. Precis. Ögonöppnare, verkligen. Så tack. Tack. Hur visste du att vi var här? Mamma vet mycket. Ja, uppenbarligen. Du måste vara lilla frun. Magnus lilla fru. Magnus är min man. Men så trevligt att äntligen få träffa dig. Ja, verkligen. Jag har hört så mycket. Tack för mötet. Tack, tack. Ciao. Hej. Ja, verkligen. Jag har hört så mycket om dig. Vilken överraskning du är här. Ja, nu är jag hemma. Hos min påg. Och frågan som många ställer sig nu när vaccinet snart släpps är, ja, hur lång tid kommer det ta innan man tvingar folk att ta det? Man ser vad som pågår i våra grannländer, så mycket mänskliga övergrepp och diskriminering. Och Sverige håller tyst. Stöd vårt arbete. Swisha 076 109 13 19. 076 109 13 19. Tack. Vad tror du den djupa skapan är ute efter? Har de något specifikt slutmål? De har definitivt ett specifikt slutmål. Jag tänker ju att det de håller på att göra nu, det är ju inte deras mål de håller på att ut efter, utan det här är ju som en slags övning. Och den övningen är ju, det är en slags prototyp. En prototyp av, vad ska man säga, en prototyp av deras framtida makt. Hur den skulle kunna bli. Och den här övningen går ju ut på att se
hur mycket man kan tänja på gränserna, hur mycket kan man tänja på vår frihet, hur mycket kan vi gå med på, hur mycket kan vi forma om våra hjärnor. Och som vi ser nu så går det ju ganska bra. Så jag är ganska orolig för framtiden. Jossan! Länge sedan. Ja. Hur är det med dig? Sådär. Hur mår du då? Jo, men det är väl okej. Considering. Ja, det här är mina vänner. Tja, Mattias heter jag. Hej. Jag heter Jossan. Trevligt. Det här är Pontus och Leo. Kommer du ihåg mig? Ja. Fin kille. Ja, men vi brukar ses... vi kallar det för vakna träffar. Vi är alla vakna, förstår du. Bara ses, umgås, prata om hur vi mår och... Leo. Bara försöka ha det så trevligt som möjligt, trots allt jävla skit som händer. Man skulle kunna sammanfatta det så här. Att det är 1% som styr världen, med 4% som är marionetter och 90% som sover. Sen finns de här 5% som jag räknar in oss i, som är vakna. Och som försöker väcka de här 90%. Men de styrande 1% vill ju såklart att vi 5 inte ska väcka de här 90%. Bra sammanfatt. Och de här 1% de kontrollerar ju också 98% av alla tillgångar och styr genom manipulation. De 90% är helt omedvetna om sin programmering. Helt omedvetna om sin enorma... Vänta. Är vi bara 5%? Jag trodde vi var minst 15%. Kom igen. Och hjälp mig. Hjälp oss. Hjälpa oss själva genom att bli fler. Och ju fler vi är, desto större makt har vi. Därför vill jag att du pratar med din näste. Prata med männen bredvid dig. Prata med personen på busstationen. Få dem att inse att det är makten som är problemet. Det är inte pandemin som är problemet. Det är inte krisen som är problemet. Krisen är bara ett påhitt. Jag älskar Emmy hur hon pratar. Att kan hon ha någonting liksom... Jag vet inte, har något speciellt. Ja, hon är rolig. Va? Hon är rolig. Det är rolig? Mm. Jaha. Alltså som person. Ja. Det är hon också. Ja. Mm. Men vad tyckte du om det vi bestämde då på mötet? Jag vet inte. Så. Jag funderar så här. Att vad är det som egentligen händer? En sån här grej. Om alla dit. Så liksom, då blir det någon slags show. Folk pratar eller... Tittar alla på. Ja, typ där eller jag vet inte. Och sen går alla hem. Ja, men vi har ju pratat om att det är bra att vi får med oss folk. Att vi blir många. Ja. Därför vi gör här. Men har vi uppnått egentligen något om vi gör det? Eller jag vet inte. Det har under lång tid studerats om och i så fall hur elektromagnetiska fält, såväl kraftfrekventa som radiofrekventa, kan påverka människors hälsa negativt. Folkhälsomyndigheten följer den vetenskapliga forskning som bedrivs på detta område, men driver ingen egen forskning. De köpte. Men vaccinerade sprider smittan. Vad har vaccinplats för effekt? Har inte alla rätt att röra sig fritt i samhället? Sätter du upp affischer? Ja, tänkte faktiskt gå ut nu. Ja, det är go with dig, tjejen. Tack. Jag tänker mer
tanke på hur dåligt du faktiskt mår så är du jävligt driven. Det är imponerande. Måste säga att det är väldigt trist att det var så tjafsigt mellan oss. Vet du om att det är olagligt att affischera på allmän plats? Du behöver tillstånd för att sätta upp den där. Ge hit den nu! Ge mig den nu! Ge mig den! Jävla sug! Nej! Ge hit din jävla pajak! Bort med dig! Vad är det du gör? Vad håller du på med? Au! Vad sist? Aj! Det här har jag väntat på sedan jag kom hit ner. Nu händer det. Nu händer det. Saknar du det där uppe? Ja, vi saknar det. Men uppdraget kräver ju att jag är här. Det kommer bli blodigt. Ja, det blir blodigt. Men man ska inte tro att man kan ge sig ut i krig och förbli ren. Det gör jag inte. Bra. Inte jag. Alltså, hon är ju politisk flykting som vet, och de grejerna hon har avslöjat. Det får den djupa staten att vilja mörda henne. Men vad gör hon här då? Tror du hon planerar något? Det skulle inte förvåna mig. Jag måste verkligen få tid att prata med henne. Ja, men gör det. Ja, det är viktigt att göra det. Så fort som möjligt ring henne och så att ni kan prata ut. Ja. Jag ska göra det.
Är du rädd? Ja. Jag är också rädd. Men vi har ingen chans till verklig förändring. Med bara andlig, feminin energi. Jag vet. Både maskulin och feminin energi behövs. Men vad säger ditt hjärta? Vill du vara det här? Ja. Ja, det vill jag. Bra. Vi behöver dig. Vad menar du med problem i ditt eget liv? Ja, jag har ju själv blivit utsatt för, kan man säga, jag har ju ganska ofta känt mig utnyttjad av folk med makt och som styr och ställer på olika sätt. Och jag har ju, och det har ju satt djup prägel på mig, och att jag har haft svårt att lita på folk genom åren. I och med att jag har varit med om träffat folk som har lovat saker och tipsat mig om saker och lovat att hjälpa mig, men sen hugger mig i ryggen. Typ, mer eller mindre. Har du något exempel utan att vara för specifik, om man bara tar ett scenario, vad för typ av händelser och tips och vad är det som har hänt? Ja, det är lite svårt att prata om faktiskt. Nu har vi varit tillsammans i 11 månader. Snart ett år. Just det. Thomas, jag vill ha ett barn. Men det är så mörka tider nu. Jag tycker precis tvärtom. Alltså, det är något livsbejakande med att skaffa barn i sina tider. Det är ett sätt att säga ja till livet. Att stirra livet i vita ögat. Ja, det är ett sätt att se på det. Det är ett sätt att säga att okej, världen är långt ifrån perfekt. Den styrs av psykopater. Jaha. Och de allra flesta människor tycker att det är okej. Och trots det så vill jag sätta ett barn på den här planeten. För att jag tror att saker och ting kommer att ordna sig till det bättre. Ja, jo, men just nu... Tror du att globalisterna vinner? Nej. Jag blir liksom inte yngre, Thomas. Jag är snart 40. Om några år kan det vara för sent. Jag måste gå. Nej, alltså vi kan prata om det här. Det är inte så att jag vill pressa dig. Jag måste gå. Va? Nej, varför då? Jag älskar inte dig. Nej, men hallå, va?
men du kan inte bara gå. Hallå, du kan inte bara gå ifrån mig här. Hallå? Ja, vi har varit här i 2 veckor nu nästan. Kanske. Hej. Du äventyrar vårt uppdrag. Det var bara min pappa. Jag vet inte. Antingen är du här eller där. Jag är här. Du saknar din jordfamilj. Då är du inte här. Jo, det är jag. Nej. Och jag är väldigt besviken på dig, Cissi. Jag är här. Jag trodde att du var tillräckligt stark för det här. Jag är det. Jag ber dig. Ge mig en chans till. Ta min mobil. Ta den. Fattar du inte? Du är inte här. En chans till. Det här är sista chansen. Tack. Hej, hej. Vad för dig till Sverige de här dagarna då? Ja, det var ju så länge sedan jag var här. Du vet, det är jätteviktigt att du inte gör något som sätter rörelsen i dåliga dagar eller liknande. Varför skulle jag göra det? Som införandet av vaccinpass. Ålägga massvaccineringen. Hur får vi stopp på det? Jag har alltid sagt att civil olydnad är enda sättet. Långt innan pandemin. Okej. Magnus och Emi Oskarsson. Vet du vilka det är? De är Sannut. Jag går på deras träffar. Vi ses varje lördag i en lokal de har. Vi ska anordna en demonstration. Jag skulle vilja att du följer med på vårt nästa möte. Ja. För när jag lyssnar på dig, att du skulle tillföra så jävla mycket i den gruppen. Så Magnus och Emil, de är jätteschyssta, de är jättebra. Hela gruppen är asskön grupp, men jag tror fan inte de har det som krävs om vi skulle möta på riktigt motstånd. Riktigt fucking hettar till. Där du. Vi vill få folket att förstå att de kan ha ett totalt transparent system. Ingen konspiration och ingen korruption. Sanningen om forskning på vaccin, cancer. Men mest av allt vill vi avslöja sanningen om den djupa staten. Om folket bara skulle förstå deras agenda, då skulle de vara helt körda. Fast rörelsen måste ju växa innan vi kan påverka på allvar. Så det är därför vi ska demonstrera. Folk har ju börjat vakna nu. Folk som tidigare har varit sovande har börjat vakna i samband med de nya pandemilagarna. Och därför är det extra viktigt att vi finns där och fångar upp dem
innan de har skrämts till tystnad. Och där har vi också frågat oss själva, hur når man ut till den stora massan? Det är en svår fråga. Men vi har kommit överens om att man inte gör det med undergångsbudskap. Vad menar du med det? Nej, men det kan lätt uppfattas så om man får sanningen direkt kastad mot sig. Om man istället lindar in den i ett positivt budskap så har man mycket lättare att genomföra förändring i samhället. Förutom att demonstrera, hur har ni tänkt att påverka? Vi har faktiskt funderat på att ge oss in i politiken. Faktum är att vi har anhängare i många av de politiska partierna. Men det som verkligen behövs, det är ett helt nytt politiskt system. Direktdemokrati. Alltså fler folkomröstningar? Ja, den moderna teknologin gör ju att all politisk och statlig verksamhet kan göras transparent. Alla går ju omkring med en mobiltelefon och med den så kan ju faktiskt folket rösta utan att ens behöva gå till vallokal. Tror du att beslutsfattarna vill ha direktdemokrati? Alltså där folket är med och bestämmer? Varför ska vi behöva bry oss om vad beslutsfattarna tycker? När folket inser hur grundlurade de är så kommer de vilja ha ett mycket mer transparent system. Demonstration skapar medvetenhet. Så det är bra. Alltså det är bättre än inget. Men de som styr bakom kulisserna bryr sig väl inte om vi demonstrerar? Men vad uppmanar du oss till egentligen då? Civil olydnad. Och vad innebär det? Ska vi börja kasta sten på polisen? Eller vad? Ja, situationen kräver det. Alltså det är nu det är krig. Hej, jag har ett paket till den här adressen. Till mig? Jag har inte beställt något. Det var till den här adressen i alla fall. Varför är du så arg? Var kommer den här aggressiviteten ifrån? Jag tycker inte jag är speciellt arg. Jag kan inte ta någon på allvar som tror att våld är svaret. Alltså det här handlar om transhumanism. Ja, just precis. Total kontroll. Men hur tror fucking du depopulation. Kan du lyssna? Hur tror du att vanligt folk kommer uppfatta oss som vi springer runt och beter oss som huliganer eller dårar? Titta på polisen. Även om de är lurade djupa staten så är det vanligt folk som försöker göra sina jobb. Jag tror på så lite fysiskt motstånd som möjligt. Det kommer få vanligt folk att ifrågasätta pandemilagarna. De kommer titta och se att undra varför polisen föser bort den där glada sjungande människorna som inte ens gör en fluga för när. Det är den strategin som vi har pratat om tidigare på de här. Vi måste agera. Vi kan inte vänta på det här sättet. Nej men Magnus, på riktigt. De fattar inte. Folk fattar inte. Alltså det är fint och bra med sång och dans. Men lyssna, vi har inte tid. Vi har inte tid att demonstrera. Men vad ska vi göra i häktet? Där kan vi inte göra någonting. Det kommer skada hela vår rörelses rykte. Magnus, snälla. Det här är ett ansvar någon måste ta. Det blev lite dumt eller? Jo, det måste jag säga. Alltså jag har ju sett en del av Emil och Magnus videos. Det känns ju som att de riktar sig mer till de som är nyvakna. Inte till oss som har varit med i gamet ett tag. Nej, så är det väl. Nu tar vi och diskuterar det som är viktigt. Hur gör vi med talare på demonstrationen? Jag kan tänka mig att hålla ett kort tal. Ja, jag kan ju berätta om självförsörjning. Eller krigsförberedelse också. Och jag kan prata om strålningsskydd. Jag har skrivit en ny låt som jag kan sjunga. Den heter Välkommen till verkligheten. Ja, så tänker jag att vi kör lite mat och mingel och kanske en DJ och lite dans. Hej allihopa!
Hej. Thomas heter jag. Jag hörde att ni arrangerar en demonstration. En manifestation för sanning och frihet. En dag i kärlekens tecken. Låter härligt. Tyckte jag hörde någon säga någonting om en DJ. Det kanske jag kan hjälpa till med. Det börjar dra ihop sig. Känner ni er redo för det stora uppdraget? Ja. Och ni har alla klart för er vad ni har för uppgifter. Ja, jag kommer att köra bilen. Jag kommer att sitta och vänta tills jag ser Peter och Cissi. Ja. När statsepidemiologen och livvakten kommer så ska jag skjuta livvakten. Och jag bedövar statsepidemiologen med sprutan och bedövningsmedlet. Och då kör jag fram bilen. Öppnar bakluckan. Ja, då lyfter vi. Precis. Jag tar armarna, du tar benen. Ja. Ja, och så in i bilen och så kommer vi till dig. Bra. Och där möter jag upp med redskap och kameran. Och då ska vi få lögnhalsen att erkänna. Hur menar du nu? Jag tänker... Ja, nej, men vad jag tänker är att strategier till exempel. Hur ni ska... hur ni ska då förmedla det här budskapet och besegra den djupa staten. Det verkar vara en del olika åsikter där. Så jag undrar om det har blivit några, ja inte nödvändigtvis stora bråk, men några typer av diskussioner i alla fall. Okej, jag vet inte om jag håller med om det faktiskt. Det känns som att jag försöker få till någon vinkling här och det var inte riktigt det som jag gick med på. Men jag skulle säga att vi kommer överens väldigt bra. Sen finns det väl olika falanger. Men de som jag är närmast inom gruppen, vi har väldigt bra diskussioner. Det handlar om det här med öppenhet och respekt, återigen. Sen så tog Johan med sig en kvinna som var väldigt konstig. Och där var jag liksom tvungen att markera och faktiskt säga ifrån. Hon föreslog att vi skulle gå ut och använda oss av våld och slå tillbaka. Det är bland det dummaste jag har hört. Så där var jag tvungen att markera, skulle jag säga. Men jag sa ifrån helt enkelt och det behöver man göra. Ibland. Så att det skulle väl vara det då, men det var inte så stor sak, tycker jag. Hej Cecilia. Minns du mig? Jag var på Bali. Bra. Vad gör du här i Sverige? Vi ska kidnappa statsepidemiologen. Varför då? Vi ska ta reda på vad han vet. Och sen ska vi göra en videobekännelse. Vad händer efter han har berättat vad han vet? Då mördar vi honom. Cecilia, kan du göra en sak till mig? Ja. Kan du skjuta Kerstin i huvudet? Jag vill att du skjuter Kerstin i huvudet. Kan du göra det åt mig? Cecilia? Ja. Jag kan skjuta Kerstin i huvudet. Strålande. Jag har en laddad revolver.
tid det tar. Det borde komma snart. Mm. Det är en bra syster. En bra vän. Mm. Emmy Oskarsson från Sannit. Ja, jag vet. Jag har några frågor om vaccinet. Vaccinet har tagits fram på rekordtid. Hur säkra kan ni vara på att man inte får några biverkningar? Ja, vaccinet har gått igenom alla vanliga prövningar och granskningar. Så Ska du vaccinera dina barn? vi rekommenderar alla barn från 12 år att vaccinera sig. Men ska du vaccinera dina barn? Ja, biverkningar kan förekomma i några få fall, men nyttan bedöms större än riskerna. Vet du hur låg risken är för att barn ska bli allvarligt sjuk eller dö? Den är låg, så är det. Men för att vi ska få ner spridningen så bedömer vi att det är nödvändigt att så många som möjligt vaccinerar sig. Inklusive barn från 12 års ålder och uppåt. Okej. För sanningen är att de som dör är gamla, sjuka, överviktiga och funktionsnedsatta. Så varför inte fokusera på att skydda dessa grupper? De som faktiskt dör. Andra dör också. Nej. Statistiken visar att det inte finns någon överdödlighet. Det stämmer inte. 10 000 människor har dött. Men varför rustar vi inte upp sjukvården så att man kan ge dem bättre vård? Sverige har lägst antal vårdplatser i hela Europa. Det är väl en annan diskussion. Jag hoppas du har fått svar på dina frågor om barnen och vaccinet. Jag vill avsluta med ett citat från vår kära Astrid Lindgrens bok Bröderna Lejonhjärta. Och då sa Jonathan att det finns saker som man måste göra, även om det var farligt. Varför då, undrade jag. Annars är man ingen människa, utan bara en liten lort. Det här är Emmy Oskarsson från Sannit. Stöd vårt arbete. Swish 076 109 13 19. 076 109 13 19. Tack. Det var vaccinet som dödade henne. Var hon vaccinerad? Hon hade fått sin första dos. Vad sa läkaren? Ja, vad sa han? Han visste väl inte. Trodde det var en blodpropp. Vaccinskada. Såklart. Man blir så jävla förbannad. Vaccinskada. Men då tror du att Magnus och Emil är kontrollerad på position? Nej, så långt vill jag inte sträcka mig. Men jag menar, det är tråkigt när det blir business av något som en gång var fint och startade på gräsrotsnivå. Ja. Synd att folk har sånt jävla behov av ledare. Det är väl det. Ja, men alltså de får ju godkänna vad fan de vill. Men ingen rör mitt barn med det där giftet, det kan jag säga. Ett klassiskt psykopatknep. Och vända barnen emot föräldern. Men alltså vadå, vill de göra dem infertila eller? Ja, verkligen. Det är bättre än så. Stackars barn. Alltså de föräldrar som vaccinerar sina barn borde fan fråntas vårdnaden. Hur ska vi stoppa det då? Ja, jag tror tyvärr många föräldrar som är inte insatta i frågan, de kommer ge vaccinet. Men vet ni vad? Hör ni inte hur arga vi blir när vi pratar om det? Ja. Och det säger jag då är, det blir alla friska människor. Det är sådana här saker som kommer få folk att ifrågasätta narrativet. Och när de gör det,
då står vi där med öppna armar och tar emot dem. Jag ser på livet lite mer andligt och spirituellt. Inte religiöst på något sätt, men jag är medial. Jag har varit sedan barnsben och jag tror på att vi har gått över till en ny tidsålder. Där människan blir tvungen att vakna upp. Och när man gör det, ingen kommer att kunna styra över oss. Vad menar du med att vi har kommit in i en ny tidsålder? Förut levde vi i fiskarnas tidsåldern. Och nu har vi gått över till någonting som heter vattumannens tidsåldern. Och den står för andligt uppvaknande. Det här andliga uppvaknandet, det är någonting som det sker inom oss själva. Det är ingenting som kommer utifrån och väcker oss. Utan vi vaknar upp och inser sanningen. Vi ser sanningen och vi köper inte längre alla de illusioner och de koncept som globalisten försöker pracka på oss. Det är hoppfullt. Maja, kan inte du ta och spela din nya låt? Kör! Kör! Ja! Det är så bra. Okej. Yes. Mm. Ett krig utan eld. Där vi inte förstår vem som bombar. Där våra hem blir våra fängelser. Där våra grannar blir våra fiender. Där våra själar långsamt förtvinas. Välkommen till verkligheten. Nu sitter vi fast i smeten. Välkommen till verkligheten. Välkommen till verkligheten. Vi får inte fart på leken. Välkommen till verkligheten. För tiden rinner ut. Kontroll har inget slut. Makten styr oss dit den vill. Vi separeras, hat blir till. Våra vägar som möttes förr har ersatts av en järndörr. Med bundna ögon ser vi. Vi kan kasta vår bilder och säga nej. Tillbaka till verkligheten. Kan inte stå fast i smeten. Tillbaka till verkligheten. Tillbaka till verkligheten. Du måste få fart på leken. Och skapa en framtid som är vår. Med frihet som främsta spår. Mötas i sanning, tolerans och frid. Låta våra hjärtan styra våra liv. Mötas i sanning, tolerans och frid. Låta våra hjärtan styra våra liv. Välkommen till verkligheten. Ska inte stå kvar i smeten. Välkommen till verkligheten. Mamma är död. Vad säger du? Skjuten. Nej. Va?
Har det haft några konsekvenser i ditt liv, det här uppvaknandet? Ja, det har ju fått mig inse vad som är viktigt och att jag inte kan hålla på och slösa min energi på andra saker hur som helst, utan att det faktiskt, jag har insett att man måste sätta sig upp mot det här för att kunna ske någon möjlig förändring. Så jag har gett upp mycket annat jag hade kunnat göra. Som vad då till exempel? Nej, med andra karriärer och ett annat liv. Jag hade kunnat lägga all den tid jag lägger på det här på att frigöra folk, på vad som helst annars. Men du valde det här för du tycker att det var viktigare? Ja, det är viktigare än någonting annat. Jag förstår. För mig och min familj. Och en dag kanske när vi har brutit ner den här djupa staten så finns det människor att tid över att faktiskt skapa annat och leva på ett helt annat sätt. Vad brukar du själv äta till frukost? Havregrynsgröt, macka kanske. Inget sånt här lyxigt. Det blir inget lyxigt. Bara vad jag hade hemma. Varsågod, lite bär. Tackar. Ja, hur ser din dag ut sen då? Nej, men det är... Jag har en... Vad heter det? Varsågod. Tack. Jag har en kurs jag måste läsa ett kapitel på utbildningen så. Men vi får se. Om det blir av. Jag ligger lite efter. Och ingen tight deadline? Nej, inte direkt. Det skulle egentligen lämnat in det om 2 dagar, men alltså en uppgift som är i förhållande till kapitlet. Men jag kommer nog hinna. Ja. Sov du något sen då? Jag tror jag fick någon timme till slut. Själv då? Det var ett tag sedan du rapporterade in. Jag gör det jag ska. Du spär på motsättningarna. Ja, jag vill inte framstå som en jobbig jävel, men jag rör om i grytan när jag kan. Var ni med ditt boende va? Ja, Åsa ville ha barn och det går ju inte. Nej. Jag har hittat en ny kvinna. Marianne Eriksson, jag tror att du vet vem det är. Hon är en av Magnus Oskarssons närmsta allierade. Just det, vad bra. Magnus mamma är död. Jag visste det faktiskt. Jag var där när han fick dödsbeskedet. Hur tog han det? Inte alls bra. Han är extra sårbar. Ja, han kan absolut påverkas. Men du vet att han finns med på vår lista va? Ja, det vet jag. Tack också för alla de fina orden och teckningarna och samtalen jag fick efter min mors tragiska bortgång. Det har värmt. Det har värmt jättemycket. Och alltså den här vetskapen om att jag är inte ensam. Det finns människor som bryr sig om mig. Om alla. Det får mig att... Det ger mig energi
Och det får mig att aldrig någonsin vilja ge upp. Alltså oavsett hur det känns, oavsett hur nattsvart det känns mellan varven, så får vi inte ge upp. Och jag hoppas att ni känner likadant. Vi kan inte låta det här sänka oss. Jag förstår att ni är ledsna också. Men mamma var en profil och det är otroligt tragiskt att hon är borta, men det får inte sänka oss. Det måste peppa oss. Det måste få oss att bli bättre. Vi ska fortsätta med vårt budskap om kärlek. Vaccinpass handlar om social kredit. Det är inte frihet man får när man tar sprutan, utan det är belöning för att man gör som man blir tillsagd. Om vi inte stoppar det här nu, oavsett vad vi tycker om den medicinska situationen, så kommer det här snart utvecklas till något allmänt poängsystem. Ungefär som de har i det diktatoriska Kina. Skål för friheten. Skål för friheten. Det är frivilligt att vaccinera sig. Men om du inte gör det, tar vi dina rättigheter ifrån dig. Du får inte resa. Du får inte ens gå och bovla. Och lyssnar du eller? Va? Lyssnar du på mig? Ja. Vill du bovla? Men fan, du får väl lyssna. Jag sitter och snackar med en lång stund. Jag satt och berättade en massa saker faktiskt. Ja, jag vet. Jag lyssnar ju. Hur tror du den djupa staten kommer försvara sig när ni håller på att utmana dem? Mm. Ja, det är ju en klurig fråga, eller man ska säga fråga och fråga.
Det händer ju redan att vi blir motarbetade, sen censurerade och sen... Jag är liksom ingen konspirationsteoretiker, men det finns stora chanser att vi redan håller på att bli eliminerade. För att folk har gått bort och det finns inga riktiga bevis till varför de har gjort det. Så att det är väl deras största makt, att de tar till extremt våld. Klockan är 18.00. Det här är Ekot. Vid 4-tiden på eftermiddagen idag sköts en man i 40-årsåldern av polis utanför Folkhälsoinstitutets lokaler i Solna. Mannen öppnade eld mot statsepidemiolog Billy Örn och polis tillkallades till platsen. Skottlossning uppstod och mannen avled senare på sjukhus. Polisen väljer att inte kommentera situationen i nuläget. Men enligt uppgifter kan gärningsmannen kopplas till en extrem falang inom den så kallade Vakenrörelsen. Mer information förväntas komma inom kort. En extrem falang inom Vakenrörelsen? Vem skulle det kunna vara? Jag tror att det är en arrangerad kupp. För att varna folk som försöker göra något. För att stävja upproret? Precis. Att de vill skicka ut ett meddelande. Att hur vi än försöker exponera sanningen så kommer vi inte lyckas. Ja. Det är så svårt att veta vem man ska ge sig på. Va? Jag menar, vart ska man fokusera sina attacker? Hur mår Magnus? Inte bra. Det är faktiskt sämre. Har han sett några fler män med vapen? Nej. Har du sett något misstänkt? Nej. Planeringen med demonstrationen skulle gå så mycket smidigare om Magnus var med. Jag har inte samma kontaktnät som honom. För jag vet att Persons till tala. Ja, det är bra. Hon är känd. Jag har varit vänner länge. Apropå vänner, känner du till Nelly Sjöstedt? En hälsoprofil, ganska okänd. Ja, det är en vän till mig och hon vill gärna vara en och tala om. Okej. Hon är stor bland de unga och vi behöver verkligen de unga. Kan jag få hennes kontaktuppgifter? Jag vill prata med henne först innan jag bestämmer mig. Absolut, inget problem. Vi kanske skulle vara med i den där demonstrationen ändå. Jag tycker vi kanske kunde hålla oss i bakgrunden och så liksom försöker vi fånga upp dem som ändå fattar att vi måste beväpna oss. Kan jag få tänka på det? Ja, men det är väl inte så mycket att tänka på. Jag är ingen bra lögnare. Men du kan ju bara hänga på. Alltså vi måste ju bli fler. Det kan inte bara vara du och jag.
Leo, no? Är inte Josefin? Är Josefin också? Du tror att bara för att vi har vad vi kallar för ett demokratiskt samhälle där vi har val och där vi bestämmer och där vi gemensamt tar beslut, så tror du att det är så världen ser ut, att det är så vårt samhälle ser ut. Men så är det inte. Det finns en styrning. Det finns någon som styr exakt vad vi ska göra. Och eftersom vi flyter med i strömmen, som de döda fiskar vi är, så ser inte vi vilka det är egentligen som styr. Så den djupa staten, det är de som styr oss och säkrar att vi rör oss exakt dit de vill. Men så finns det de här små individerna och små grupperna där vi tillhör en av dem, som helt plötsligt inte gör som den djupa staten vill. Som vågar protestera. Som vågar informera, som vågar stå där ute och beskriva för världen att det här är vad ni borde se. Och då plötsligt så blir det lite grus i maskineriet och då fungerar det inte lika väl. Hej på er. Jag vill be om ursäkt för förra gången. Jag ville bara göra rätt. Jag ville bara att vi skulle gå rätt väg. Och Josefin, hon... Jag vet inte. Jag vet ingenting längre. Jag vet bara att nu vill jag vara bland vänner och ni är mina vänner. Jag vill vara med i demonstrationen. Är det okej? Får jag det? Jag tror vi kan göra skillnad. Jag beklagar din förlust. Det är aldrig lätt att förlora en vän sådär. Tack. Hur mår Emmy? Nej, hon mår inte alls bra. Jag var ju inte med när du lämnade gruppen. Men jag ser väl inga problem med att du är med och hjälper till med planerandet av demonstrationen. Vi är alla vänner och allierade här, eller hur? Så länge du är med på att en dag är kärlekens tecken. Absolut.
Hej. Hej. Jag skulle bara vilja beklaga sorgen. Tack. Jag skulle vilja säga att jag tror inte att Magnus dog av en överdos. Jag tror att han blev mördad. Han har inte missbrukat på så många år och han har varit förebild och stöttat så många andra människor för att sluta med missbruk och han har... Och spelar ingen roll. Så en gång missbrukare, alltid missbrukare. Alltså där är alla som känner Magnus vet att det stämmer inte. Det är så lågt. Ja. Det är så de jobbar. Det fanns ju så många varningstecken. Jag förstod att han mådde dåligt efter hans mamma dog. Det är sorg, jag förstår. Då han slutade sova på nätten, han jobbat så mycket. Men sen plötsligt såg han en man med vapen utanför. Här? Ja, Här? Mm. Såg du honom också? Nej. Jag kom hem en dag och han var helt förstörd. Han var helt förstörd, stackare. Det var så hotfullt så han bara skakade. Hur känns det för dig? Ja, det känns för jävligt. Förstå? Det känns för jävligt, men det visar också att Josefin hade rätt. Vi måste slå tillbaka. Jag sagt att jag ska palla ur. Det har ju för övrigt pallat ur. Vet vi ens vem som gör det här? Har vi någon vi kan gå på? Nej, men om vi beväpnar oss så är det ett första steg. Då kan vi agera när det behövs. När vi vet var vi sätter in det. Risken är att de försvinner helt. Vi måste locka ut dem på något sätt. Jag kan inte blanda mig, jag har för mycket med demonstrationen och allt kring den. Hur tänker du? Vi kan ju också bara dra. Vi drar från stan. Det är så viktigt med demonstrationen. Jag har varit borta nu tillräckligt länge så jag tycker det är dags för mig att komma tillbaka. Så jag uppskattar verkligen att du och Marianne har fått ställningar, men det är dags för mig att komma tillbaka och jag har mycket större kontaktnät. Och jag tror också att Magnus skulle ha uppskattat om jag... Det är det han hade velat, att jag stannar och fortsätter. Och det är viktigt att jag stannar. Styrka och kärlek till er. Styrka och kärlek till dig. Ja, verkligen. Du är sån jäkla powerwoman.
Du frågar mig om den djupa staten och jag Ja. svarar på den djupa staten. Du har ju alla skikt över den sen. Jag tror inte den har spelat ut sin roll, den finns där, men den kanske också har börjat på att lösas upp och förlora sin ursprungliga agenda. Som vi, jag vet inte vart vi är på väg, alltså det verkar ju då som om allting är på väg att lösas upp. Så du menar att... Gud kanske tillhörde den, Muhammed kanske tillhörde den från början, men tappade sin agenda, det var en personkultur utav det istället. Jag tror att den här upplösningen då, att de är på väg bort. Du menar om de har övergett jorden? Ja, de kanske har det. De insåg det hopplösa. Alltså mer som makt då, menar jag. Ja, det kan vara så. Och vilka ska då ta makten? Du har ju den farligaste situationen utav alla. Du har ett vakuum. Och sen är det så här att det är massor med smittor från er tre som står här. Så därför måste ni ha mask på er. Ni har så mycket smittor runt omkring er så ni måste ha mask på er. Tja. Nej, bra. Ja men fan, hon har ju blivit så jävla psykos. Hon är illa i helvete. Jag vet ingen snabb. Han! Hon har gått jävligt snabbt. Alltså hon är inte... Allting är rakt upp. Jag vet inte, jag är säker på att jävla stora diskuterade att loppet. Var hittar du den här någonstans? I deras lägenhet. Alltså jag gick dit för att leta bevis. Jag hade deras nyckel sen jag matade deras katt när de var på en mässa i Linköping. Vad ska vi göra? Kan vi visa för de andra? Men hur ska vi ens kunna bevisa att det här är Emmys handstil? Vet du ens att det är sant? Nej, det vet vi väl inte. Yes. Känns sant. Aldrig gillar Thomas. Han är liksom för duktig. Han är för självsäker. Emmy, hon har ju varit medial som barnsben. Hon har ju sina förmågor. Men hon måste väl ha kört på sig där på något vis. Vi ger henne tunga mediciner. Kommer hon komma ut? Ja, så småningom. Ja, då kanske jag ska lägga lågt ett tag nu då, så att det inte händer för mycket runt omkring mig. Just nu i alla fall, men det kommer att bli rikligt belönad. Inte för nära nu. Ja, men vad? Inte för nära bara. Ja! Jag tror att nu har han stannat. Vad ska jag göra då? Parkera här. Jag parkerar. Ja. Stackars Marianne. Borde vi berätta för henne? Absolut inte. Hon är kär.
Idag är en stor dag. Ja, hoppas det går bra. Det kommer det. Kan bli våldsamt. Då tar vi det. Med ett leende. Ja. Mycket av det här är din förtjänst. När Magnus dog och Emil blev inlagd. Då var det bara du som orkade. När du orkade, då gav du mig ork. Tack. Då kände dig stolt. Det gör jag. Ja. Ja, jag måste gå nu. Jag hämtar musikanledningen igen och så ses vi på plats. Okej. Hej. Tog med mig här till demonstrationen. Man vet ju aldrig, eller hur? Är ni helt jävla efterblivna eller? Vem som helst ska ha skrivit den där lappen. Djupa staten har skrivit den. Det här är Emmys handstil! Hur fan vet du det? Det är för att jag känner henne. Erkänn! Vadå? Du har gjort det du vet. Jag har inte gjort någonting! Och fast ansvar. Erkänn! Vadå för någonting? Efter dig i flera dagar. Fan, du rör på dig en hel del. Du träffade en okänd man i Vällingby. Och en okänd kvinna i Odenplan. Det här är fan inga ansikten som är kända i vår rörelse. Så kom fan inte och säg det är för att demonstrationen. Och jag vill avsluta med att säga så här. Att en vacker dag så kommer samtliga politiker, poliser och journalister som trampat på dessa grundläggande rättigheter att få stå till svars för deras handlingar. Ja, jag ska
Ska vadå? Ska vadå? Ska få oss dödade eller? Ni är fan i mig redan döda. Nej. Vi är kärlek, vi är rörelsen, vi är alltet, vi är aldrig upp. Kärlek! Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, yes I know. Freedom is coming, freedom is coming. Freedom is coming, oh yes I know. Och tjejer, freedom, oh freedom, oh freedom, freedom is coming. Freedom, oh freedom is coming, oh yes I know.
kvar i smeten. Välkommen till verkligheten. Nej, nej, nej. Välkommen till verkligheten. Nu sätter vi fart på leken och skapar en framtid som är vår. Ja, ja, ja. Välkommen till verkligheten. Nu sätter vi fart på leken och skapar en framtid som är vår. Med frihet som främsta spår. Med frihet som främsta spår.